Tjena allihopa, och i dagens video ska vi ta oss ut till Sjöbo Väst. Och där ute ligger rätt många nybyggda affärer och sånt helt enkelt. Så vi drar oss ut mot Sjöbo Väst. Och det är ju egentligen bara vägen heter Planteringsvägen, och den drar sig ena ut till Sjöbo Väst helt enkelt. Så att vi kör helt enkelt. Hoppas även också bilden är jäkligt bra. Kan vara lite suddig, men jag får göra så helt enkelt. När man då sagt tillgång till bil helt enkelt. På tillfället. Jag ska sagt börja köra, plugga med körkort nu om typ 1-2 månader. Tre kanske och sånt. Så då blir det kanske lite körningar då. Men det tar framöver helt enkelt. Kommer ju till första rondellen. Som är rätt nybyggd faktiskt. Har varit här väl kanske 2, 3, 4 år något sånt kanske. Så det är bara ta ett tag i alla fall. Nu lämnar vi sagt Sjöbo. Och jag vet inte om ni ser. Men på skylten så står det faktiskt. Om ni hinner kanske uppse det, men där står faktiskt Sjöbo Väst. Det namnet har tillkommit nu. Så, då lämnar vi lilla Sjöbo. Detta är rondell nummer 2. Och nu ska vi in på Sjöbo Väst, och den här vägen heter så mycket som Brytjärnsgatan. Också upp där, även upp där på Brytjärnsgatan. Här ska ni se, här ligger mycket här. Okej. Vi kan även kolla till, här ligger bland annat McDonalds ligger här. Jag vill sitt andra år. Tredje år tror jag. Nej, vänta, det är nog till andra år nu. Andra året. Sibylla har vi där. Här har vi även Coop. Sen var ny tillkomna affärer när den kommit in. Har vi apoteket. Jo, sen har vi även nybyggda supermarket där. Sagt. Här har vi även också Dollarstore. Så, apoteket, Lloyds apotek. Här har vi Motorstar är nybyggt. Ser du motorcyklar? Här har vi paddelhallen. Där. Och då har vi tvätt. Där. Man tvättar bilen. Och sen även obefintlig mack, alltså obemannad mack. Ingo tror jag heter. Men det heter faktiskt Dean. Nej, jag tror det var Ingo, men det är Dean. Jaja. Då har vi den här vägen heter Sågatan också, om du vet vägen heter. Men då har vi plats. Då har vi faktiskt tagit över Sjöbo Väst också helt enkelt. Så det här är nog det här mesta ni kan se lilla del Sjöbo. Det finns mycket mer att säga, men jag tänkte ni har fått sett lite helt enkelt hur Sjöbo såg ut. Så hörs vi och syns vi nästa video. Och även att implementera tomatbisen också faktiskt, så hörs vi. Hej då.